Ja, idag är det den 10/3. Och vi är på Kanagården och Malin ska hoppa sin första penjump för i år. 80-90 har hon bestämt sig för. Och vi ska absolut inte glömma att detta tar lång tid. Vi var här 9 och nu är klockan 1. Det är ju lite kupper och så, ridskolekupp och sånt där som vi glömde av. Nu har jag skrivit upp det i min bok. Så jag hoppas vi kommer ihåg det till nästa år. Och jag ska jobba natten. Men vadå? Sitta hemma och glo och vänta på att tiden ska gå. Nu äntligen. Klockan 1:30. Ja, det var ju bra. Duktig häst. Monte Carlo. Ja, ja. Malin tydligen. På banan har vi nu Cissi Petersson på Diamond. Hon är det lilla Nova. Och Marie. Ha? Varsågod. Jaha, nu ska hon prova på 90. Då får jag köpa 2 dosetter då. Så roligt. Och Malin är jättenöjd. Han är så pigg och glad och sånt.